41-17 eller 41-13 eller 51-15. Hur många procent av den avbildade svenska flaggan är gul? Så vi har procent är delen av det hela. Så pratar vi om arean av det gula. Dividerar med arean av hela flaggan. Så, det är den som vi pratar om. Okej? Så, hela flaggan är, ska jag skriva här. Har vi 60, addera med 24, addera med 108. 192 är det. 192 multiplicerar med 48 plus 24 plus 48. Så det är 120. Så, basen gånger höjden är det. Så arean på en hel är basen gånger höjden. Nu ska jag, den här gula är lite svårare. Så om jag kan dela upp den här då. Okej? De är lika långa ju. 48 och 48. Den här är den där, den i mitten. Då har jag den här hela, så vi, vad sa vi, basen är 192. Precis. Så har jag 192. Multiplicera med 24. Och sen addera med två stycken sådana. 48. Multiplicera med höjden, basen är 24. Så. Sen räknar vi. Jag kanske kan visa min skärm. Min räknare. Min räknare själv. Och då räknar vi. För att gruppera allting den här. Så det står i parentesis. 192. Multiplicera med 24. Addera med två stycken små rektanglar där. 4 gånger 24. Så. Nej, 2 multiplicerar med. Där. Gånger där. Inte 24. Dividerat med. Den som är hela då. 192. Dividerar med 120. Multiplicera med, förlåt. Inte dividera med. Basen gånger höjden pratar vi om. Jag tror jag har gjort fel där. Här är min räknare nu då, som ni ser. Men innan vi räknar så jag ska bara förtydliga. Det var inte 4 där, därför att basen gånger höjden på den här. Basen är 24. Multiplicera med, höjden är 48, inte 4. Så det är den som jag vill bara förtydliga. Okej, okay. Då gör vi så här nu. 192, parentes har jag använt, multiplicera med 24, addera med 2, multiplicera med 48, multiplicera med 24. Där. Dividera med 192, multiplicera med 120. Så har vi 0,3 där. 0,3. Eller 30%.